Vilket år det var? 85. Vilken koll du har, jag var tvungen att googla på detta innan, men det stämmer. Och det är en grupp som heter, vet du vad gruppen heter? Bobby Socks. Vet ni då i publiken vilken låt vi ska framföra? Ja. Vad tror ni? Ja. Någon som vill gissa? Ja, jag tror ni vet va? Ska du säga egna kom? Ja, såklart är det Lade Svinge. Ja. Mm. Googla. Let it swing till the mister alcohol.